Välkomna kära vänner. Nu är det dags igen. Jag känner hur det kallar på mig att bege mig in i Rojas värld. Att informera er om vad som händer där. Helt enkelt se vart det tar vägen. Tack återigen för att ni följer med på den här resan. Det är en i sanning själslig resa. Jag har påbörjat en resa där mitt mind på många sätt får allt bränsle den behöver för att ifrågasätta min egen kapacitet, släppa kontrollen, allt detta. Och lika mycket som det är min själs längtan att leva som en fri varelse utan mindets ok över mig, så är det utmanande. Det är sårbart. Och det är läkande. Och ja, jag tycker att vi kör och så ser vi vad som händer. Och det bästa av allt är att jag kan när som helst välja att inte lägga upp, inte publicera. När som helst välja att sluta. Och regelbundenheten i det här med publicering av videos och så vidare kommer ha en konstant oregelbundenhet kring sig. Det går upp och det går ner. Och jag kan bara förutsätta att tajmingen är perfekt. Och leva med det faktum att det här inte kommer vara någonting som publiceras på specifika dagar. Eller med en regelbundenhet som man skulle kunna kalla regelbundenhet i denna lasertids tid vi befinner oss i. Där allting är uppdelat, där allting är aktiviteter knutna till klockslag på sekunden. Ja, men vi kör nu. Det här blir spännande. Jag ska tydligen säga någonting mer innan. Och jag har dragit mig faktiskt lite för att sätta mig här. Tona in på Rojas värld. Och så vi får se hur detta går. Det finns jag pushar mig själv lite grann. Och jag tror att det är rädslan jag pushar igenom. Men det kan också vara att det inte är riktigt rätt för mig att sätta mig här. Att jag kanske söker någonting. Att jag kanske söker en flykt ifrån vardagen. Eller någonting sånt. Vi får se helt enkelt. Men det känns bra, jag känner hur energin. Det är som att det nästan är som lite så här kolsyra över kroppen. Så att, ja, häng med. Nu kör vi.
Så jag ser hur jag får upp en av de här slädarna eller fordonen som fungerar som transportmedel mellan de här bubblorna som jag beskrev sist. De här bubblorna av världar eller och får till mig att inträdet i en sån här bubbla är på något sätt alltomfattande. Det finns bubblor som är som när vi jag behöver gå ur och förklara lite. Det här det blir lite rörigt nämligen i mig, för att jag kan känna ibland att jag, när jag säger vi, menar oss människor. Alltså oss människor här på ytan, i den världen som vi lever i. Och ibland är vi dem. Och det är inte helt tydligt när det blir vad. Det beror på hur det känns i mig. När jag känner mig som att jag representerar dem, att jag är en kanal för dem, så blir vi dem. Och jag vet inte hur jag ska göra detta distinkt utåt för er. Det är nästan som att jag skulle behöva definitioner för det här på något sätt. Så att det ska bli tydligt vad jag menar. Så när någon träder in i sfären för en av de här bubblorna, så är det som att det kan ta över en. Det är som att det är en annan dimension. Ungefär som att du skulle få en ny kropp när du träder in i en ny dimension. Och det är också som att det finns aspekter i de här olika dimensionerna, de här olika världarna, som gör att du mer eller mindre har kvar det medvetandet som du hade när du trädde in. Det är som att det finns regler i var och en av dessa dimensioner, de här bubblorna, som jag nu väljer att kalla dimensioner. För det är vad de är i högsta bemärkelse. Det är ett annat sätt att interagera med den materiella värld som den dimensionen representerar. Och jag får till mig att det alltid finns en aspekt av dig som är konstant. En aspekt som alltid finns där. Men att kroppsaspekten kan förändras. Och eftersom vi upplever Mayan, den materiella världen, och eftersom vi interagerar med den materiella världen genom vår form, vår kropp, så förändras upplevelsen dramatiskt. Och kopplingen till en själv består då endast i den del av oss själva som är konstant. En del skulle kalla det själen,
Andra kallar det medvetande kristall. Och sättet på vilken medvetandet observerar upplevelsen i den aktuella materiella värld är avhängig kroppen. Så det är ett dualistiskt interagerande. Medvetandet, själen, den konstanta aspekten träder in och tar formen i besittning. Men själen kan aldrig bli kroppen. Kroppen är en egen entitet, alltid. Så när själen träder in i kroppen så observerar själen kroppen. Den observerar livet. Och när du träder in i en dimension så finns alltid risken att den aspekt av dig själv som är du, om inte självkännedomen är tillräcklig, att du förlorar dig själv. Att du förlorar dig själv till den aktuella materiella värld som du träder in i. Jag blir förevisad att inträdandet i en del i en sån här, i en del av dessa dimensioner innebär att du föds in i den. Det är en inkarnationsprocess som gör det möjligt för att din själ, ditt observerarmedvetande ska kunna förnimma den materiella kropp du besitter i den världen. Och att den här processen kan ske antingen i tid eller utanför tid. Och att relevansen av upplevelsen om det är i tid, det vill säga upplevelse, att du helt enkelt kan uppleva den födsloprocessen. Eller om du inte gör det, utan att du blir medveten där du redan befinner dig någonstans på den linjära tidsskalan i den dimensionen. Att detta är avhängigt det finns någonting som styr det här. Det finns någonting som det är som att det är en ljuspunkt. Det är en ljuspunkt som observeraren söker. Det är som att det är en specifik punkt i dataströmmen. I den här linjära, progressiva dataströmmen som du träder in i. Och det här möjliggör att du i vissa avseenden kommer ihåg vart du kom ifrån. Att om du så att säga träder in i en form som redan, eller snarare komplext. Snarare att du föds in genom en inkarnationsprocess
i den dimensionen, om den materiella formen är annorlunda. Men likaså i vår instrumentets värld, där föds observerarmedvetandet in i formen genom en mamma. För att det är så processen ser ut. Ja, det kommer till med att det finns till viss del syntetiskt, eller hur ska man säga, former som ett medvetande kan husera inom, som inte nödvändigtvis föds ut. Det är som att det finns en form som kan anpassas på ett sätt som gör att ett medvetande kan ta plats utan att gå igenom hela födsloprocessen. Och det här ställer vissa krav på den formen. Att den kan vara anpassningsbar utifrån någonting som tidigare är känt för observera medvetandet. Och det är som att det sker en matchning. Att det finns en grundstruktur för varje enskilt medvetande när man vill hoppa över, så att säga, inkarnationsprocessen. Och jag får bilder ifrån filmen Avatar. Att det finns där en koppling som gör det möjligt för passagerarmedvetandet att träda in, att ta befästning, att ta boning i formen. Jag får känslan av att när det sker, när en avatar används, att den här känslan av att du är en observerare blir så oerhört mycket starkare. Att illusionen som vi människor på ytan upplever tillika i Rojas samhälle, den här illusionen av att vi är ett med vår kropp, att vi är ett med den materiella interaktionen i världen. Den illusionen går inte att upprätthålla på samma sätt när en inkarnationsprocess inte har skett. Utan vi blir då mycket mer medvetna om att vi iakttar vår egen kropp. Slöjan tunnas ut. Kulissen upprätthålls inte på samma sätt. Och detta innebär att det blir mer som att du träder in i den här formen som är skapad för att passa din själ, om vi använder det uttrycket. Och att den här formen blir mer inriktad på specifika uppdrag. Att du träder in med ett uppdrag som är definierat innan du träder in. Och att du, så att säga, fokuserar
dig och därmed formen på detta uppdrag att uträttas. Till skillnad från en själ som inkarnerar genom den födelseprocess som är vedertagen i vår instrumentets dimension. Där kulissen är så stark, så påtaglig och illusionen är så påtaglig att vi inte kan skilja på oss själva och formen. Annat än genom djup självreflektion och en förståelse för hur vi rent mekaniskt fungerar. Så det är skillnad där vi, när vi inkarnerar i form genom födelseprocessen, inte vet och genom experimenterande på något sätt träder in i de mörka korridorerna som annars inte är belysta. Där vi genom ett experimenterande i livet helt enkelt får vetskap om den riktning som vi annars hade haft med oss redan från början. Om vi hade, så att säga, befäst en form utan inkarnationsprocessen och den det är två helt olika saker. Och det är två helt olika syften bakom. När vårt medvetande inte befinner sig i form, när vårt medvetande, detta observerar-medvetande, inte befinner sig i form, så är det ingenting. Det saknar självreflektion. Det måste finnas en container för detta medvetande på något sätt. Det behöver inte vara i fysisk form, men det behöver finnas en container där detta medvetande har någonting annat, en dual eller liknande, som den kollaborerar med för att kunna reflektera över sig själv. Utan den förmågan, utan förmågan att kunna reflektera över sig själv, så existerar inte upplevelsen. Det är en omöjlighet. När någonting står still, när någonting saknar på många sätt en motpol, så kan inte självreflektion, medvetande existera, utan blir ett passivt filter för energi som förvisso kan påverka, men medvetenheten existerar inte i medvetandet själv, för medvetandet själv. Så självupplevelsen och självmedvetenheten kommer genom upplevelsen av formens interaktion med den materiella världen. När vi människor interagerar med den materiella världen så sker en myriad av olika sensationer i kroppen som sedan passagerarmedvetandet iakttar och så att säga reagerar på. Ingenting som någonsin har hänt i ditt liv, mitt liv, någons liv är möjligt att påverka i nuet. Det sker, vi iakttar och reagerar och kan sedan korrigera vår kurs mot någonting som är mer alignat till vår livsväg, till vårt öde, om man så vill säga.
Detta öde är definierat av rent mekanisk interaktion och design. Den är helt mekanisk. När vi genom dödsprocessen, och jag säger vi, och då menar jag i detta fallet passagerarmedvetandet, när medvetandet genom dödsprocessen lämnar den fysiska formen, så får vi ett tidsfönster där vi kan uppleva vårt subjektiva jag, ej återhållen av formen. På många sätt är det vad instrumentet upplever i dessa beskrivningar av Rojas värld. Det är en upplevelse där formen inte längre begränsar, men där formen fortfarande är ett verktyg för informationen att träda igenom, och där formen är ett verktyg för informationen att komma ut, hamna utanför kroppen. Så att ni där ute kan ta del av den. Formen är alltså på alla sätt ett tempel. Ett tempel för en gudomlig aspekt. Och alla varelser som har inkarnerat, som är inkarnerade, är en ofantligt liten mängd medvetanden, passagerarmedvetanden, av en oändligt stor potential till möjliga medvetanden att inkarnera. Den upplevelse vi alla tar med oss när vi till slut, efter en avslutad dödsprocess, tar med oss till källan, är helt beroende av den form vi har befunnit oss i. Det är nämligen ingen skillnad på passagerarmedvetandet såsom statiskt filter. Det är formen som formar hela upplevelsen. Hade medvetandet befunnit sig i en kattkropp, så hade upplevelsen också varit den av en katts. Med alla de begränsningar när man jämför med människoformen som då hade infunnit sig. Och diversiteten i upplevelse är enormt hög i den mänskliga kroppen. Med termer som kan kännas igen av er, kan man säga att bandbredden för vilken medvetandet tar del av upplevelsen är väldigt hög. Det är en hög bandbredd, mycket information som kan träda igenom. Människan
som form har kapacitet långt över den kapacitet jag säger ni, och då menar jag instrumentets värld och människorna där i. Potentialen för människokroppen i dess nuvarande tappning är enorm. Och då pratar jag rent upplevelsemässigt. Det handlar inte i detta fallet om att skicka ut någonting, att skapa någonting med magi eller på något sätt forma, utan detta är information inåt. Information ifrån upplevelsen, ifrån den materiella upplevelsen inåt. För observerarmedvetandet att reflektera över och bidra till en ännu högre form av upplevelse. Där ännu mer information, en bredare informationsbas kan upplevas, tas in, omhändertas, reflekteras över och även nyttjas utåt. Som ett bidrag till kollektivet, som ett bidrag till ökad förnimmelse av den upplevelse livet medger. Genom att möjliggöra för passagerarmedvetandet att ta del av en allt större del av de förnimmelser som existerar i den fysiska kroppen, så ökar också medvetenheten av den unika aspekten och formar också upplevelsen till att bli allt mer unik, till att bli allt mer frigjord från den gemensamma upplevelsen. Den som är likartad, den som är homogen, den som är samma som den andra. Ingen upplevelse är samma som den andra, men vår förmåga att anpassa oss bortom vad som är helt och hållet sant för oss gör att det är möjligt att tro på vår upplevelse utifrån ett koncept som är givet till oss, snarare än att det upplevs med full bandbredd. Vi har förmågan att genom vår fysiska kropp uppleva allt den fysiska kroppen är kapabel till. Det är inte begränsat till de fysiska så kallade sinnena, hörsel, smak, lukt, beröring och så vidare. Vi har också ett gränssnitt, ett energimässigt gränssnitt som möjliggör påverkan i oss på det helt osynliga planet. På det möjligt mätbara, men det är alltså möjligt att mäta energierna som omger oss, men utan möjligheten att strukturerat analysera informationen kopplat till vart det träder in i vår kropp, eller snarare hur det behandlas i vår kropp, så blir det i mångt och mycket bara ett brus vi kan mäta.
När ett medvetande träder in i en kropp genom inkarnationsprocessen så går medvetandet ifrån helheten till det individuella. Från att ha varit en del av källan, en del av ett hav som i harmoni fungerar som en entitet. En entitet som saknar på många sätt individualisering, utan det är ett. Ett i sitt varande. Som en vattendroppe som släpps ner i ett hav och spiller över till allt som redan finns. Och i det varandet finns ingenting att betrakta. Det finns ingenting att reflektera över. Det finns till viss del sensationer. Men utan kropp är dessa sensationer inte möjliga att uppleva, erfara. Det är en annan dimension. Det är en dimension, ett varande som inte på något sätt korrelerar med det individuella varande i den materiella världen. Men likväl är det ett varande och det har sin ordning, det har sin plats. Men det är kallet till den materiella världen som är individualiseringen av källan. Och det här kallet är mekaniskt. Kallet är mekaniskt. Så av en oändlig mängd potential, möjliga passagerarmedvetanden, så har just du kallats. Och kallandet är så starkt, så oemotståndligt och så attraktivt på ett mekaniskt plan att det finns inget val. Det finns inget val, det är rent mekaniskt. Och du kallas ner i kropp. Och kallelsen är inte en inbjudan. Det är inte på något sätt ett val, inte på något sätt. Det är på samma sätt som ett blixtnedslag från atmosfären ner i jorden. Inte ett val, det är mekaniskt. Det beror på en rent mekanisk påverkan, energimässig påverkan. Ett kall, mekaniskt kall, som får blixten att tumma sig i planeten, i jorden. På samma sätt kallas ditt medvetande, mitt medvetande, till att skapa en samarbetsform, en dual med den fysiska kroppen. Och
denna dual fungerar bara som en dual. Formen utan passagerarmedvetande hade varit fullt mekanisk i sin presentation. Den hade reagerat på instinkt, instinktuell inlärning. Den hade förvisso upplevt den materiella världen, men utan långsiktigt bidrag till den, annat än ur mekanisk mekaniskt överlevnadsperspektiv. Så att säga att på så sätt att en livskraftig form kan tas fram, vilket inte heller är sant, för att formen är redan livskraftig när den väl manifesteras på planeten. Formen har aldrig existerat utan passagerarmedvetande. Det är en koalition, ett samarbete som är nödvändigt. Det är först när medvetandet befäster formen som formen har överlevnadspotential. Man kan odla form. Man kan styra formen genom att efterapa elektriska signaler i dess nervsystem. Men det blir aldrig mer än en organisk robot. Det blir aldrig mer. Bidraget till källan blir aldrig av. Det finns således en aspekt i dessa olika dimensioner, i dessa bubblor som tidigare beskrivits, där du inte längre upplever dig vara du, och det är lätt att därmed glömma bort vart du kommer ifrån och helt upptas i denna nya dimensions varande. Och fara med det är ju naturligtvis att du inte vet hur du ska ta dig ut. Och i vissa av dessa dimensioner så är dessutom formens varande i linjär tid kan vara över eoner av tid.
Föreställ dig att bli fångad i en form som är grundläggande. Som saknar förmågan att kognitivt reflektera i den utsträckning du är van vid som människa. Föreställ dig att du i det ögonblick du träder in i den formen sakta skalas av. Där din perception inte längre är den har varit. Där den formas helt av interaktionen som denna form har med den materiella världen. På det sättet är du förlorad. Är det dessutom en form som är odödlig, så är du fast. Du kommer dock inte veta om att du är fast. Du kommer att exempelvis en drake. Du kommer att vara en drake och leva eller uppleva livet som drake så som drakar upplever livet. En liknelse kan vara till en människa som får ett hjärta transplanterat och tar över minnen från donatorn och även personlighetsdrag från donatorn. Människan, eftersom det är en människoform, kan då reflektera över att någonting har förändrats. Den kan känna en längtan till nya födoämnen. Den kan känna det är helt naturligt att utföra aktiviteter som den tidigare inte har gjort. Och den kan förstå att den tidigare inte har gjort det. Och på något sätt reflektera över att nu är upplevelsen en annan och tillskriva detta förändrade beteendemönster till donationen. Den kan tillskriva det nya perspektivet till att den har fått en annan människas minnesceller i sin kropp som nu flyter ut och gör sig påmind. I vissa utav dessa dimensioner så är inte detta möjligt. Du förlorar nämligen förmågan att reflektera över dig själv på det sättet och upptas av en form som är så olik den form du tidigare haft att det inte går att... Det finns inga paralleller. Till och med världen kan te sig fullkomligt olik. Att bara ta perspektivet att du befinner dig ovanför den solida marken och iaktta världen uppifrån gör att dina intryck dramatiskt skiljer sig från en varelse som så att säga lever på marken. Att orientera sig uppifrån kan vara oerhört märkligt även när du har med dig den mänskliga formens perspektiv. Så det behövs inte mycket för att vi ska tappa bort oss. Men genom självreflektion och en kontakt med minnena från att vara i samma fysiska form så kan vi relativt snabbt adaptera oss till den upplevelse vi har när formen är densamma. Eller snarare när presentationen av den värld vi upplever går genom en form vi känner igen.
Den mänskliga formen är på många sätt också oerhört varierande. Om vi hade förflyttat ditt medvetande, ditt passagerarmedvetande in i en annan kropp, så hade det varit en myriad av sensationer, nya sensationer som du inte är van vid. Och du hade fått lära dig denna kropp nästan som om du vore på nytt född. Till och med de motoriska egenskaperna skiljer sig åt därför att känslan ifrån muskler och nervsystem är annorlunda. Bara att hålla balansen skulle vara till en början väldigt komplex. Det hade krävts en enorm medvetenhet och sedan sakta lära dig hur just denna form fungerar. Och här kommer DNA in som en faktor. DNA som en möjliggörande för samstämmighet. Att vi var och en genom vårt DNA det är DNA som så att säga kopplar ihop. Det är det som det är själva ledningssystemet genom vilket form och passagerarmedvetande interagerar. Och den ritning vi skapar i oss själva över hur hela vårt unika system, hela vårt duala system fungerar, sitter i vårt mind. Det är där kartan ritas. Att när den här impulsen går dit så lyfts armen och vi kan börja reflektera över hur vår upplevelse av den fysiska interaktionen genom vår kropp i den materiella världen. Det här skapar upplevelsen. Så en dimension kan alltså ha flera olika betydelser. Vi kan prata om dimension vad gäller täthet av det materiella. Vi kan prata om dimension när det handlar om det osynliga som övergår till synligt. Alltså skillnaden mellan vad vi kan uppleva med våra 5 sinnen och det vi inte upplever med våra 5 sinnen. Det som sker bakom ridån så att säga kan också innebära i vårt dagliga tal en annan dimension. Men det kan alltså finnas olika dimensioner i samma täthet, i samma materiella värld, eller åtminstone i en värld där den materiella världen har liknande täthet. Där det också finns sten, där det också finns hårda material, där det finns, men där din upplevelse av den materiella världen är så annorlunda för att det är en annan fysisk form, att man kan kalla det en annan dimension. Så dimensionsbegreppet är lite varierande beroende på hur man väljer att
beskriva det och tolka det. Som jag har beskrivit tidigare, så en del av dessa dimensioner har så att säga ankomsthallar, men detta är dimensioner där ändå den mänskliga formen är guardians, eller är medvetande som är kompatibel med den fysiska formen. På något sätt har skapat dessa säkerhetsåtgärder. Och man skapar också, man bibehåller alltid tillräckligt mycket kontakt med den fysiska formen i dessa dimensioner eller i dessa världar, så att du alltid kommer tillbaka. Du kan alltid komma tillbaka. Det finns på något sätt en tydlig väg när du träder in i den världen, till exempel med lägre gravitation eller med vad det än må vara. Att sensationerna bibehålls. Även om du skulle placeras i en annan typ av form, så sker det i så fall med så mycket kuliss att du hela tiden kommer ihåg din tidigare form, och du kan jämföra upplevelsen i denna nya form med din tidigare form. Och du kan återgå till din tidigare form och även där uppleva skillnaden. Du har med dig skillnaden. Och detta görs genom att man helt enkelt har en form i den nya världen som tillräckligt mycket påminner om den gamla. Den gamla formen försätts i ett slags stasis, ett slags flytande tillstånd där observerarmedvetandet tillåts att förflytta sig till en mer aktiv interaktion med den materiella världen genom en annan form. Så man har alltså, det man gör är att man bibehåller kärnan, man bibehåller så stora delar av DNA:t att det är den yttersta formen, yttersta presentationen av formen som man förändrar. Och när bara den yttersta, det visuella, är det som förändras och inte formen hela vägen, så gör det att du känner igen dig. Det gör att formen bibehåller integritet i denna dual med passagerarmedvetandet. Och att dina erfarenheter i denna form också kan tas med när du sedan flyttar dig till din gamla form, din ursprungliga form, så att säga. Det finns en identifierare som håller ihop passagerarmedvetandet med dess inkarnationsform. Och det är något slags unikt. Det är en identifierare i tid och rum som gör att även om din form, vi tar en dimension där du förlorar dig själv som exempel. För att ditt passagerarmedvetande ska kunna, så att säga, hållas i en annan form, där du även förlorar
kontakten med ditt gamla jag, så behöver denna ursprungliga form vara levande. Den kan försättas i ett slags stasis där den vare sig åldras eller någonting, men kallet till denna personlighetskristall existerar i formen. När formen dör så finns det inte längre någonting som håller passagerarmedvetandet. Det finns ingenting som den här magnetiska attraktionen släpps då. Och det gör att medvetandet går förlorat. Det hamnar i en limboläge där det inte vet vad det är. Det saknar även här förmågan till reflektion och blir mer än formas utifrån vad en eventuell annan observerare projicerar mot den. Det är som att hälften saknas. Kroppen saknas och med passagerarmedvetandet blir på något sätt en som ett skepp utan hemmahamn som irrar omkring på öppna havet och kan ibland stöta i någonting, en annan båt eller ett annat fartyg. Men görs inte mer påmind än så. Naturligtvis besättningen på fartyget som det stöter i kan ju undra, vad var det där? Varför är det som att vi har kolliderat med ett skepp utan att vi har gjort det? Vi såg inget skepp. Ändå så skakade det till och någon person blev skadad. En i besättningen blev skadad, klämdes. Och i den stunden så sker det en slags interaktion och den här borttappade medvetandet glimmar till. Men det är helt beroende av den här interaktionen för att på något sätt existera. Och det är bara helt i nuet som det kan ske det sker som en resonans, en energimässig resonans med detta medvetande. Men det är för alltid fritt flygande och saknar förmågan att reflektera över sig själv, saknar förmågan att uppleva, kan bara triggas igång av energier som passerar genom det och kan därigenom presentera just det mönster som det här passagerarmedvetandet står för i interaktion med en redan befintlig energikälla som projicerar någonting mot den. Men annars så är det inte någonting kvar. Och det finns aldrig en möjlighet för denna enstaka passagerarmedvetande att inkarnera igen i kropp. För att den kan inte bli kallad. För att den har inte avslutat det tidigare. Den hänger i ett limboläge in i oändligheten. När en passagerarmedvetande får gå igenom den dödsprocess i formen som hör till ett naturligt en forms naturliga död, så knyts allting samman. Den tar sig till en fullkomlig harmoni
på sin resa ut ur formen och återgår då till källan, till sitt ursprungliga hem, där den får vara med en oändlig mängd passagerarmedvetanden som alla är i fullkomlig harmoni och kärlek. Det här är källan. Och på sin resa ut ur kroppen så får det subjektiva jaget en möjlighet att läkas, att skala av alla dessa lager som inkarnationen har inneburit. Och svar på alla frågor, på allting som någonsin kan behövas kompletteras, kommer att kompletteras. Tills dess att du under denna process helt naturligt, helt i harmoni med den du i sanning är, skalas av ifrån det subjektiva och uppgår till källan. Och det här är självaste belöningen för livet. Det här är kärleksförklaringen. Det här är med samma kärlek som kallade på passagerarmedvetandet in i inkarnationsprocessen genom den mamma som var instrumentet för tillväxten av detta embryo, denna koalition av det manliga och kvinnliga. Där sedan vid bestämt tidpunkt passagerarmedvetandet träder in och möter kroppsmedvetandet. Den DNA-konfiguration som just den här kroppen består av. Och hålls samman av gudomliga mekanismer inuti denna form. Så på samma sätt som kärleken, magnetismen kallar på passagerarmedvetandet att kom, upplev. Och denna oemotståndliga dragningskraft kallar just ditt specifika passagerarmedvetande till din specifika kropp. Beroende på denna tidpunkt i tid och rum, denna datapunkt i tid och rum, som gör att allting matchas. På samma sätt är det alltså avhängigt att dödsprocessen får fulländas. En graviditetsprocess, en inkarnationsprocess som avslutas eller på något sätt inte får fortgå, innebär att formen inte kan inkarnera och därmed är heller inte personlighetsmedvetandet, det vill säga observerar medvetandet. Så när dödsprocessen får fortgå obehindrat utan att avbrytas i förtid, så kommer det subjektiva jaget sakta men säkert att skalas av. Men det här är inte någonting som på något sätt innebär en sorg eller på något sätt innebär negativitet. Det här är någonting som bara innebär ett större mottagande av den ursprungliga kärleken.
Den fullkomliga känsla av att uppgå i någonting som är så mycket större, så tätt förknippat med det gudomliga, att det inte finns någonting som närmare kan föra din upplevelse mot någonting gudomligt. Det är synonymt med det gudomliga varandet. Den gudomliga kärleken som inte skiljer ut dig från någonting som är det som skapar allt. Du uppgår i det hav av kärlek där allting från början skapades. Det finns ingenting mer fantastiskt än att upptas i detta hav av kärlek. Det är belöningen, och vägen dit är en lika stor belöning. Det är en lika stor upplevelse där du utan form initialt upplever det som om du vore i form, men där formens begränsningar en efter en uppdagas för dig att det är helt möjligt att åsidosätta. Där du till en början kan känna som att du står bredvid din egen kropp, i din egen kropp. Du kan känna tyngden i fötterna mot golvet. En del svävar ovanför, men känner fortfarande som om det inte kunde expandera utanför kroppen. Alltså, förnimmelsen av kroppen består och kommer att skalas av helt naturligt. Och det finns ingen sorg i det. Det finns inget pushande. Utan när du upplever dig själv subjektivt, utan form, så existerar inte tid heller på det sättet, annat än rent subjektivt. Så den förändring som du behöver uppleva för att förstå att tid passerar under dödsprocessen, när ditt subjektiva jag sakta men säkert skalas bort, så är det som att det är oundvikligt. Du kommer att upptas i kärlek, men den upplevda tiden där kan vara hur lång eller hur kort som helst. Och du får precis så mycket tid som behövs för att det ska vara 100% naturligt. För att du ska känna dig 100% tillfreds. Så lika fantastiskt som det kan upplevas för helheten att bli individualiserad, och lika hemsk som den upplevelsen kan upplevas, så är dödsprocessen gåvan till dualen, till det arbete som har utförts, till den upplevelse som har tagits emot.
Och ingen kommer att upptas, även om tiden för alla de människor som iakttar denna döda kropp på utsidan, även om den tiden är väldigt specifik och statisk och linjär, så är inte passageraren genom dödsprocessen bunden i tid, eftersom den inte längre är bunden till form. Utan upplevelsen kan sträcka sig över upplevd tid hur länge som helst. Och det här är ett samspel mellan det materiella och det icke-materiella som är vidunderligt på många sätt. Det är ett samspel som är mekaniskt, som är. Det går inte att påverka från vårt perspektiv. Det går inte att göra någonting med det. Det går bara att uppleva. Och under denna vandring ifrån passagerarmedvetandet ut ur kroppen, där även kroppsmedvetandet så att säga lämnar formen för att återgå till planeten, kan vi säga. Av jord är du kommen, av jord ska du åter varda, heter det väl. Det finns olika stadier i dödsprocessen som är bundet i tid som yttre åskådare. Men som även det kommer att infinna sig mer som ett naturligt inslag under processen än att det på något sätt skulle tvingas på en. Det sker helt enkelt naturliga faser. Och eftersom det inte finns en bindning till det materiella för passagerarmedvetandet i dödsprocessen, så kommer också processen att löpa sömlöst och kommer upplevas väldigt mycket i nuet. En bra parallell är en dröm som kan upplevas väldigt verklig. För vana drömmare så kan en viss medvetenhet infinna sig. Om man pratar om lucid dreaming till exempel. Där man faktiskt är medveten. Trots sin begränsade kapacitet så är man medveten om att man drömmer. Och man kan då se hur världen på något sätt formas utifrån tankar, känslor, sådant. Och det här är ju många gånger en fas under dödsprocessen, att världen omkring en, den upplevda världen omkring en formas utifrån ens egen sinnesstämning, ens egna tankar, ens egen tro om sin egen roll och position i den materiella världen och får uppleva det. Men obevekligen kommer insikten att infinna sig att det är någonting, ens förankring, som kan kännas nog så materiell, nog så fast i den upplevda världen under dödsprocessen, att den upplevs materiell. En del förstår aldrig att de har passerat över. Men även dessa kommer att nå insikter om att men jag har ju ett val, jag kan välja någonting. Jag kan aligna till en annan resa. De kan väckas till liv genom att
de upprepade mönstren får mindre och mindre fäste. Identifieringen med det gamla upplöses, men det upplöses inte på ett sätt som får dem att känna saknad efter det gamla, utan det upplöses på ett helt naturligt sätt. Som att den här kärleken på något sätt rinner igenom, att kärleken till det gudomliga i varandet rinner igenom. Att lidandet får mindre och mindre existensberättigande. Det känns lättare och lättare. Helt naturligt. Inte för att det nödvändigtvis är mekaniken i sig som orsakar detta, utan det är som att när begränsningarna av formen inte är riktigt lika påtaglig, så kommer det naturligt, även om tiden för detta hos den som upplever det kan vara över väldigt, väldigt lång tid. Men till slut så får även den mest lidande uppleva den djupaste kärlek. Och det sker genom en fullbordad dödsprocess. Så på utsidan så är det en linjär tid. Och denna linjära tid, så som instrumentet har fått till sig, är 72 timmar. 72 timmar från det att döden har inträffat i den materiella världen. 72 timmar tar det sedan för observera medvetandet att på ett korrekt sätt lämna den fysiska formen, lämna kroppen. Under dessa 72 timmar så är det en subjektiv upplevelse av det ur livet formade subjektiva jag-upplevelsen som får uppleva en transport ut ur det materiella till källan. Och detta är det mest fantastiska, det mest obeskrivbara som kan inträffa. Och är en lika stor del av livet som födelseprocessen. Även om dödsprocessen på många sätt upplevs mycket mer. Vi upplever den genom all vår erfarenhet som vi har tagit till oss. All vår kunskap, allting finns med oss under denna resa där vi lämnar formen. Och när kroppen får ligga orörd, försiktigt hanterad, ingen kremation, inga kirurgiska ingrepp, ingenting sådant. När den får lämnas i en skyddande miljö, tryggt och säkert i 72 timmar, så får denna människa, denna varelse, möjligheten att uppleva sin passage, sin belöning, sin möjlighet att läka allt, få svar på alla frågor och återgå till ett varande i fullkomlig harmoni och kärlek.
Jag får glimtar till mig av gamla sedvanor där man placerade mynt på ögonen för avlidna människor. Och jag får till mig att detta var främst ett tecken på att detta är en människa som är död. Det här är en kropp som är död. Och som är på sin sista vandring. Främst av den anledningen att man inte skulle tro att det var en berusad människa eller en sjuk människa eller en lemlästad människa som man kunde skrota. Det låter märkligt, men det är vad som kommer till mig. Att det var ett tecken på att lämna den här kroppen i fred. Den här kroppen är på sin sista resa. Och så länge mynten ligger här så är den skyddad, den väntar. Och att man plockade bort mynten när resan var över. Och då visste man att kroppen kunde flyttas, kroppen kunde grävas ner, den kunde kremeras. Och att det fanns sedvanor som helt enkelt stipulerade villkoren för detta. Hur länge, hur lång tid tar det och så vidare. Ja. Wow. Oj. Det är helt otroligt. Helt otroligt hur tiden går. 1,5 timme. Jag känner på min energinivå att det var någonstans i häraden av en timme. Men min egen subjektiva uppfattning av hur lång tid det tar. Absolut inte så lång tid. Jättesvårt att beskriva. 20 minuter, halvtimme. Men jag har lärt mig vid det här laget att jag ska bedöma längden snarare utifrån energinivå än utifrån min, så att säga, subjektiva uppfattning av tid. Och ja, det är så coolt. Det är så coolt. Så galet märkligt, men så himla coolt. Jag hade aldrig kunnat föreställa mig att det skulle tas på den här resan. På ett sätt känns det som att jag har haft en vaken dröm. Eller att jag har drömt och haft en medveten dröm. Men jag känner mig inte nödvändigtvis utvilad. Jag känner mig trött. Det känns som att jag tar mycket mer energi än vad det till synes för er kan tyckas göra. Och det är som att jag är kvar i det där på något sätt. Och att jag ska aktivera mig, göra någonting. Jag tackar er för att ni följde med.
Och vi ses nästa gång.